Ja, hej och välkomna. Här står jag och växer upp. Bubbla i halsen. Här står jag och växer upp en julgran här som går hela vägen från marken in med löven. Som skavar. För jag behöver trä. Lite spruce. Ja, det här är single player Minecraft. Det var väldigt länge sedan. Det var i februari, veckan efter sportlovet tror jag. Måste ha varit. Ja. Så på den här single player-världen har jag inte varit inne i någonting. Jag har varit inne på Drakjakten server där bara. Som är stängd så ingen kommer in på den. Idag är det söndag. I fredags kom det ingen video för fredagskvällarna dedikerar jag till CS-spelande och sen kom jag på klockan 22:30 att jag ska göra en video. Så är det varje fredag. Ja, så på fredagar har jag inte kommit upp något på ganska bra tag. Det är lite synd. Men jag ska skärpa mig om det är någon som vill se videosarna jag gör. Videosarna. Konstigt ord. Men det här är lite andra grejer. Jag har fått komma i ett partnernätverk. Som gör att man får lite speciella förmåner och kan få gratis musik, hjälp med loggor och sådana grejer helt gratis. Freedom heter nätverket. Och hittills tycker jag det ser väldigt bra ut. Sen har jag varit i Nether här också lite och samlat ihop lite. Nej, det har jag inte här. Vad heter det? Netherbrick. Till en bro som jag hade tänkt bygga. Det är på smältning här nu. Sen tog jag med mig en massa sånt här kobbel i inventoriet. För jag ska smälta till lite smoothstone och lite. Sen, nu har jag inga ord alls här. Vad heter de? Det var för länge sedan jag körde Minecraft. Stonebrick heter de. Först ska vi sova här. Tyst med katten, nu får sova ute i natt igen. Får vi sitta här på altanen och titta på solnedgångarna. Kan vi dricka vatten här ur vår hink? Lite mjölk borde man ha att dricka på kvällen så här. Lika gärna ta de här saplingsarna. Shit, vad det låter i inventoriet där. Imorgon kommer det nog lite täckigt. Förhoppningsvis. Det var också väldigt länge sedan. Skulle ha kommit i onsdags när det blev ett jättesnabbt CS-montage. Så skulle det ha kommit lite Just Cause 2. Men det är något konstigt med det och inspelningsprogrammet. Det kraschar hela tiden och det är ett känt problem och så. Så jag får väl se om det går att hitta något alternativt sätt att spela in. Vart har vi något skelett här då? Ser ni något? Jag hör ljud någonstans. Han gått in i undervåningen eller något sånt. Ingen aning om vart han är. Sover vi på övervåningen idag? Se om jag blir. Oj. Tappar lite kyckling. Så. Fick vi sova. Sängen först och kvar där som var spawn point. Här ser ganska trevligt ut på kartan måste jag säga, bara att det är helt sönder där. Och sen att inte den här stugan är med som jag byggde i senaste avsnittet borde varit Potionstugan. Men nu har jag pratat bort typ 2 minuter. Vad säger jag, 5 minuter? Tjena, där var det. Och då ska vi börja med dagens projekt tänkte jag. Som förhoppningsvis ska det bli ett stall. Som man kan ha hästen i. Men så ska jag försöka åka och hämta hästar. För jag tror jag har en koordinater någonstans. Men jag vet inte vart jag ska lägga stallet riktigt. Om man ska köra här uppe kanske. Typ här så har man en gång som går så. Det är nog bra. Ska vi ta och hugga bort lite dirt kanske först.
länge sedan jag gjorde single player avsnitt, känns som. Som Minecraft där man inte har någon story att luta sig mot. Jätteovant att föra monolog just nu. Nej, de där vill jag inte ha. Jag kommer få upp dem där förr eller senare ändå. Hatar snöbollar. Snö kan vara fint ibland, men snöbollarna är bara värdelösa. Hatar dem. Ja, annars har väl inte hänt så mycket förutom det här partnernätverket. Det kan jag rekommendera att ni kollar in på, för det verkar väldigt förmånligt och trevligt. Här måste jag göra en spade. Det går inte. Jag köper en iron, men då hade lite inventoriet. Så. Gick till lite snabbare. Jag vet inte hur många boxar man ska ha på det här. Där kom snöbollarna, kastade jag iväg dem istället, så går det inte att få upp dem. Om man börjar med en grund typ här. Kör vi den, det är kanske bra bredd på boxen, så kör vi två räcker nog. Mycket var det där, fyra. Smackar vi dit ett par jord till där. Så. Sen 4x4, 4x3. Det är nog ganska bra. Sen har man staket där. Sen har vi en till, ska vi se. Där har vi en. Två. Och sen lite förråd här borta kanske. Eller en stor box skulle man kunna ha här. Kommer om det är lite snett. Där då har vi en grund här kanske. Gräver ut lite golv. Inte så kul att kolla på när jag håller på och gräver och så. Så jag pausar här och sen kommer jag tillbaka när jag lagt golv och börjat dra upp väggarna lite. Hittar någonstans här. Tror det här funkar helt okej faktiskt. Ser lite skumt och fyrkantigt ut här med dörrhålet, men ja, det får nog duga så med formen på själva dörren, men jag måste ha ett fönster. Jag har två alternativ som jag väger mellan. Eller nej, jag kör nog på båda dem faktiskt. Jag ska se om jag hittar något glas här. Ja, nog i sandlådan. Det börjar bli natt här också. Jag tänkte att jag skulle ha både brunt kakaoglas och lite ljusblått. Kan kanske vara trevligt. Där är inte glaslådan. Vad jag skulle ha, lapis. Så kanske. Sen där hade vi glas i en stack. Det får räcka. Jag vet inte om jag har någon kakao. När man gör de här får man bara en för varje. Nej, just det, så är det. Så, då får vi många. Och så gör vi det till paneler. Så, hur många får vi då? Ja, det där räcker ju gott och väl. Kan vi göra en hel glasvägg av det? Skulle känna för det. Slänger den där. Jag tror jag ska ha kakao. Annars har vi en djungel. En bit bort. Men det fixar jag inte nu. Det får jag fixa till nästa avsnitt av det. Nu var det natt igen. Springer och sover. Katten stannar ute i natt igen. Var det hästen som lät där borta? Just det. Tror du någon hade varit här och snott min säng? Det hade ju inte varit så roligt. Det skulle ha varit läskigt däremot. Så kör vi ut genom bakdörren igen. Det är frukost. Inget skelett. Känna som en. Tycker att jag hör skelett hela tiden, men så här har vi en box då. Eller nej, vi börjar där kanske. Så kör vi dit och sen dit. Och sen har man alltid lagerutrymme här direkt innanför dörren, kan vara bättre. Tror jag. Så.
fixar lite staket här då. Det staket man vill ha kanske som avgränsningsgrej. Tar vi en, två, tre staket där. Så. Sen tar vi det där då. Ja. Staket där. Mm. Det kan nog bli bra. Och sen har man öppet två för grindar där. Här skulle man kunna köra två stora kanske. Så kan man ha två hästar var det. Eller om man kör en stor kanske. Där har vi den. Så, och sen. Och sen har vi lagerutrymme där. Det kan nog bli bra. Så kör man lite såna här kanske. Känns lite mer som ett fängelse. Så. Vi kör lite fler staket så. Så det blir lite symmetriskt. Jag har ju aldrig byggt stall förut. Eller gjorde jag förresten. Nu ljuger jag här. På Blue Will. Vår. Jag och mina kompisars server. Så. Och sen slänger vi in någon högval kanske och lite så. Eller nej, man vill inte ha så grymt avgränsat. Sker vill man ha så här kanske. Så. Så där känns bättre. Om man lite öppet. Flyttar vi upp den här bara. Här, det här känns ganska trevligt. Han står här inne. Ska se vad gör vi då då. Fixar det på höbollar kanske. Fyra. Och sen. Där hade vi Kako. Kör vi. Så här kanske. Går att färga rutorna direkt. Nej, det är inte. Och sen får vi ta lite sådana här nu. Tar vi två. Så. Halv stack. Vad skulle jag göra då? Här bollar var det. Kör på sju så kan man ha några i förrådsutrymmet där. Kakao. Vart tog det vägen? Så kör vi. Så Kaka gå in där. Så. Tänkte hålla de här avsnitten lite halvkorta så att det inte blir för utdraget. Man håller på och bygger. Här är den där. Går att slå sönder de här. Så. Sen kan vi ha connecta där. Okej. Okay. Vad gör jag nu? Jag tar och sätter alla här. Måste jag ha några stycken här. Så. Så och. Kör vi den där. Så där någonting. Då slår vi in lite fönster här då. Om vi kör ett. Eller här tänkte jag. Ha de bruna tror jag. Här vi kör blå på. Framsidan här. Och sen kör vi. Små bruna fönster. Ovanför här. Så. Och sen. Där kanske. Och de blå tänkte jag ha att man har här uppe. Och därför blir det ganska högt i tak i en sån här. Där. Och där. Så kör vi ett nytt fönster. Ett nytt och nytt till fönster, tror jag. Så. Och sen kanske ett stort här. Så där någonting. Tyst jag blir nu. Jag sitter och koncentrerar mig. Hur ser det här ut utifrån?
ser ganska trevligt ut. Sen vill jag ha någonting mer här, känns som. Kommer dammsugaren också, trevligt. Hörs säkert in i micken. Där ser inte bra ut, men det får vi fokusera på i nästa avsnitt. Här måste vi ha ett fönster, så det blir symmetriskt. Där. Så. Då var det klart. Nej, klart är det inte, men ta bort den här direkt, fruktansvärt ut. Släpper dit, sätter dit, inte släpper dit. Jag vet, två grindar så kan jag slänga in min häst där. Nej, så gör man inte grindar. Det, grindar måste vara svåraste receptet i det här spelet. Så. Jag är väldigt sen ut med mina videos. Hästarna kom ju, vad var det? Ett halvår sedan säkert. Jag får komma upp på det. Oj, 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 oj. Så, lugn. Det var bara att gå igenom där. Se om det går att komma igenom den här utan att dö. Ja. Titta, vad bra. Så. Så tar vi dem där. Så lämnar vi hästen. Kan vi ju göra en kista och ha här också. Och ett crafting table. Alltid bra. Så. Och så kista var det. Där. Kan vi sätta lite torches på dem här också. Kul att stå där uppe hästen. Här gick inte. Ja, men det har vi byggt ett stall idag. Vi och vi har byggt det. Ni har tittat på, kanske. Får jag tacka för det, och imorgon blir det som sagt förhoppningsvis täcket om Jocke har tid att spela in idag. Lämna gärna en kommentar eller gilla videon om det var något som var bra i den. Annars skiter ni då. Hejdå.